Hallå, hallå och välkommen till en helt ny video på kanalen. Jag fick en hel del visningar på förra videon. Det tackar jag hemskt mycket för att ni gillade den. Jag fick kommentarer. De tackar jag också jättemycket för. Idag är vi på min server och jag tänkte vi skulle fixa lite spån tänkte jag. För spån är ju inte färdig än riktigt. Det är ju mycket detaljer kvar och sådana här saker runt om slottet som fortfarande håller på att byggas upp. Sen är det lite planer på, eller planer, jag har tänkt lite grann att man skulle bygga någonting under. Alltså någon underjordisk grej någonstans, jag vet inte riktigt. Vi får se helt enkelt. Men jag skulle behöva lite hjälp med det. Ja. Så vi tänkte, eller vi, jag tänkte vi skulle ut och fixa lite med detaljer tänkte jag. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra än. Jag är väldigt så här så jag har inga planer på någonting. Så att vi bara går runt här och fixar lite blommor. Sätter dit sånt här. Gör lite snyggt. Hemtrevligt. Jag vet inte riktigt vad man kan göra i det. För jag vill få det så snyggt som möjligt. Och vi vill få det mobbfritt också. Utan man sånt här. Vi ska göra det idag förresten så vi slipper alla mobs. Så, okej, så. Nu har vi dag, så vi kan ta bort den här. Så, men i alla fall. Jag skulle vilja, för det andra så skulle jag vilja ha lite förslag. Vad man kan göra här. Här bakom. På de tomma platserna som ni ser. Alltså ge förslag på vad vi skulle kunna göra här. Vi skulle kunna fixa någon parkliknande grej här. Kanske någon stadspark. Här uppe har vi skog. Kan man skulle göra något snyggt här uppe också? Jag vet inte. Kommentera vad ni tycker. Här uppe är jag inte riktigt nöjd. Denna mark som är här. En passar inte in här så jag ska byta ut den tänkte jag. Fixa med någon som har varit här och sprungit och tagit ner alla andra. Jag förstår inte riktigt varför. Ja. Men här har vi en fin bro. Alltså här är ju allting nästan färdigt tycker jag. Och ja. Vad var det för en lustig kurre som sprang där borta? Han rider på. Nej, vad gör han? Vad gör han? Han rider på upp och ner, en gris. Nu ska jag spela. Ja, men det är coolt alltså. Han springer, alltså hur fan kan han, ja, alltså det måste vara något här, man ger ett name tag och sen döper den. Ja, just det. Så, ja, exakt. Så kan man göra så att han springer fort där, va? Ja, jag tror det. Ja, lite grann. Alltså, titta här, vad sjukt. Han springer bokstavligen på ryggen. Stackars gris. Ja, men vi kan rida runt på den lilla grisen så kan vi visa runt på den. Kan vi göra. Jag tror jag springer om timmen. Aj, men jag springer fortare än Tim. Kom igen nu då. Jag kommer vinna detta. Jag kommer vinna. Man kan ju fan inte hoppa med den lilla grisen. Spring nu gris. Här har vi i alla fall marknaden. Den är färgglad. Eller vad tycker ni? Färgglad. Jag röstar för det. Nej, men i alla fall. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi hoppar av den här grisen. Gör vi. Han springer där, den jäkeln. Han springer efter mig. Titta på honom. Titt på honom.
Ah, ja. Vi gör så att han inte springer efter mig. Det finns ju lite marker här också. Som man skulle kunna göra någonting med. Jag vet inte riktigt vad man skulle kunna göra här. Mm. Om man nu ska bara låta det vara så här. Eller om man ska göra något kul av det. Alltså jag vill att allting ska vara så här snyggt, prydligt. Alltså så. Inte tomma grejer. Jag håller på att fixa. Vi har lite problem på servern. För den climen som vi använder. Den gör så att inte medlemmarna kan använda saker i spån. Som spakar, knappar, liknande. Så vi har lite fix på gång med sånt. Ja. Men vi ska ta tillbaka handen igen så vi kan börja fixa. Tänkte vi ska fixa lite här. Sätta lite blommor och sånt. Så det ser lite mer trevligt ut kan man säga. Här är ju utgången åt spån. Kanske passar med lite blommor eller så. Oj! Han är rolig alltså, Tim. Sitter han där under? Ja, just det. Här kan vi sätta lite blommor. Ändå utkanten av span, så att säga. Ska kolla om vi fått den diamanten förresten av de här försäljningarna. Sist hade jag den faktiskt. Ja, eller diamanter. Smaragd. Ja, men det har kommit en del. Det har kommit en del där. Där. Ja, just det. Fan. Alltså han är på bustyg idag. Men här har vi lite socker. Fan, jag vet inte vem som har gjort den. Det är nog kanske Falkis. Jag vet inte. Vad är detta? Oj. En TNT en kanon. Den måste vi testa. Oj, oj. Jävla plög. Den ska vi inte kasta där. Fall någon tar den. Så där gör vi inte. Vi kastar heller den. Så. Men i alla fall. Jag vet inte vad jag vill sitta på. Alltså jag har inga idéer alls på hur man ska kunna inreda här vid spåren. Jag har inga idéer. Det står helt tomt i en kontor alltså. Här inne är typ, det finns ingenting att göra. Nej, men jag tror det får bli så att jag får höra lite med de andra så får vi se vad vi hittar på. Om inte ni har några förslag, ni får jättegärna ge förslag hur man skulle kunna göra. Men jag tror jag tackar för mig här faktiskt och önskar er en fortsatt trevlig kväll. Tack för att ni kollade, prenumerera sig på klockan och gilla videon så är ni grymma. Säger vi, hej hej. Eller vänta lite, Tim kommer då. Ja, vi får säga hej då till Tim. Det får vi göra innan vi sticker. Det blir lite en extra bonus här. Jag vet inte vad han ska göra. Han ska skriva en bok, vi ser vad han ska skriva. Innan vi stänger av. Han har en gris där också. Glöm inte att prenumerera. Nej, gör inte det för guds. Glöm inte att följa oss liksom. För att inte missa framtida videos. Det är mycket planerat framöver. Vi kommer både vara här på den här servern. Vi kommer på Realmen. Vi kommer på Byströms server. Jag kommer lämna länkar i beskrivningen. Alltså så fort jag kan. Till både våran server och Byströms server. Där jag även är staff. Och vill ni spela på Bedrock Realm så kan ni också komma till min Darkside MC. Så kommer ni komma vidare till Bedrock Realms. Så ja. Men med det så tackar jag för mig. Ha det bra så hörs vi. Hej hej.